Jag heter Cecilia Åsberg och jag är ju då en genus- och kulturvetare. Jag är liksom en scientist wannabe, så jag är väldigt intresserad av naturvetenskap, biologi, vad som räknas som naturligt eller vad som räknas som kulturellt eller artificiellt eller vad som räknas som mänskligt idag. Ofta så brukar vi tänka människor som så separerade från natur, från kroppslighet, från liksom vilda djur. Men det är kanske lite mer mitt i det än vad vi trodde. Jag tycker hemskt mycket om att vara ute i trädgården när det är möjligt. Jag är inte någon trädgårdsexpert, liksom. Jag är en glad amatör. Får man se vad som växer. Akademin är full av otroligt duktiga, kunniga människor som har så här fördjupade insikter om saker och ting. Det gäller att man ska kunna identifiera sig liksom med forskarrollen. Och så börjar man leka med tanken, så blir man lite sugen och så kanske man testar och söker. Liksom. Sen blev jag doktor, sen blev jag docent och så var jag lektor i Holland. Sen blev jag professor, så helt plötsligt har det gått liksom, så här 17 år utan man tänkte på det.